Ja men hallå då, ni är tillbaka med lite mer Battlefield Hardline igen. Och idag är shotguns dags. Dags för att köra lite shotgun. Vi alla vet hur det här brukar gå liksom. Det brukar gå helt åt fanders varje gång man tar fram shotgun. För shotgun i det här spelet är faktiskt förbannat dåligt. Den är lite trasig och sådär, de behöver fixa en hel del med den. Och det är inte världens bästa vapen så. Så räkna inte med att det här kommer bli en speciellt bra match. Det kommer nog bli rätt roligt ändå, men ingen bra match, vi får se hur det går. Låt oss springa in och slakta allihopa. Ja, det börjar bra. Yes. Okej, dags att hoppa ner. Oh, Rambo! Okej, connection var ju lite... Den här servern är lite CP måste jag säga. Det är inte världens bästa connection. Så, let's see. Nu har jag i alla fall lite cash pickup här. Allting verkar bra. Vad fan gör du där? Sitter i ett hörn? Skämtar du med mig? Bort är du ifrån, bitch. Okej, dags att mosa in. Nu. Yes! Fan, vi slaktar ju på nu, det går ju bra. Okej, akta elden, akta elden. Aj, det brinner. Jag vill inte bli en kyckling. En grillad kyckling för mig då. Jag ser dig. Så är det där, bitch. Kan du komma undan? Ingen kan komma undan min shotgun. Okej, han kommer nog komma undan. Okej, var är han? Var är han? Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Nej, nej. Ja, okej. Så sniper, det är bra. Sitter längst bak i banan med sniper. Det är inga... Yes! Tack teammate. Fan, du räddade mitt liv. Jag verkligen skyldig en tjänst. Det är lika kul varje gång när man slösar bort ett helt liv när man blir återupplivad. Dö, bitch! Ja, fick dig! Double kill! Nu lär de mig komma här. Jag är rätt beredd på att de rushar in här. Kom igen, gå fram. Jag vet att ni vill. Ingen här? Okej, det verkar lugnt. Ja då! Shit! Dags att fly. Fly upp hit. Bara chilla lite lugnt här. Ammo ifall du vill ha. Okej, teammate. Jag har försökt hjälpa dig. Oh! Nej! Nej! Fan! Nu kan jag få några här. Om jag kommer runt alla de här, då kan jag bara slakta dem. De kommer inte ens veta vad som har hänt. Som den här killen, han vet inte vad som har hänt. Sa jag det? Jag har ingen aning. Och alla är här nu! Oh! Shit! Yes! Yeah, bitch! Fan, nu går det bra. Nu är vi på roll. Oh! Ja! Ja! Yes! Ge mig liv, teammate. Liv! Kom hit! Jag behöver ditt liv, snälla. Snälla? Okej. Okay. Tack för ingen hjälp. Jag uppskattar det verkligen när du bara skiter i mig. Okej, okay, låt oss ta pengar istället. Jag tycker det är samma sak. Vi bara grab the cash and get the ass. Jag vet inte fan varför jag sa det. Det låter ganska gay, men glöm det. Ja! Yeah, you got owned. Ingen chans. 100% beredd. Vad som kommer hända. Tre skott. Okej, han dog i alla fall, så det är positivt. Oh shit. Ah, jag sköt honom. Han tappade ingen liv. Okej. Så tydligen så är han någon odödlig. Han måste vara en gud. Okej, han är en gud. Så tydligen så är det någon gud som spelar här. Fantastiskt. Och shit, de är alla här. Var beredda teammates, var beredda på allt. De kommer, yes, jag fick honom. Granat, granat. Dags att fly, dags att fly. Vill inte stanna där länge till. Semester är slut, perfekt spawn. Allting good. Oh, en flygande nissen. Kul, vart är jag, bitch? Oh, nej. Spring, spring, spring. Okej, han dog, tack teammate. Tack för att du äntligen ställer upp för mig, jag är så glad. Det lägger bara folk här inne vid bankgrejen. Det är ganska kaos här, ja, de kommer in. Men vi pile, teammates, var beredda. Men vi pile, ja, vi tog dem. Okej, okay, grabbing your cash. Vi måste vinna där, det är viktigt. Oh! Men jag vänder mig om. Oh. Mm. Allvarligt. Okej, okay, skorpion, avvakta, avvakta. Grenier i sanden, göm dig i sanden. Ja, oh, för sent. Han lär sig aldrig, han ska vara en skorpion. Ingen fucking mullvad. Oh. Yes, jag fick honom då. Vi fick varandra, så det är bra. Yeah. Hopp! Hopp! Yes! Vi fick varandra igen! Den här servern är ju bullshit. Connection är... Ja. Vill vi se. Nej! Vi losar 25-19. Inte en bra match, men vad var det jag sa? Med shotgun går det aldrig bra liksom. Det är svårt att använda den här servern var lite konstig. Jag kunde inte hitta någon annan så jag var tvungen att... komma in i en halvdålig server liksom. Och när man gör det, när connection är dålig plus att shotguns är trasiga, då blir det lite svårt. Men
Jag gick i alla fall plus, det är positivt. Rageade en hel del, gjorde en hel del Rambo-style grejer. Men jag hoppas i alla fall ni gillar den här. Nu ringde mitt larm också, så det var positivt. Hoppas i alla fall ni gillar videon, helt enkelt. Så ni får ha det så jättebra. Vi hörs imorgon igen. Hej då, hej då.